Nu är jag på gång. Nu laggar jag inte längre. Åh, min dumma jävel. För hon som sjunger upp. Nej. Hon är äcklig. Vad dyker upp om att slag på det? Ner igen. Andra gången på två sekunder. Det är bra. Bra gjort. Jag har svårt att se att vi ska mötas upp. Oh, där är du. Kom hit. Upp! Oh god, löp, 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 löp. Det var inte att meningen inte drog det till honom, för han var precis bakom mig när jag sprang upp till dig. Fan, jag sa gubben här. Nästa vet jag. Hände ingenting. What the fuck? Hej Dennis. Nej. Spring nu, du kan inte, säga vart du är. Det är flera små gubbar här, så jag vet inte vilka. Jaha. Okej, det var det jävligt smart istället. Upp. Åh, vad du är äcklig, vad du är äcklig. Vad är det där för att du är äcklig? Du måste... What? Tog han dig istället? Japp. Taskigt. Ja, hade jag tagit dig så hade det blivit så jävla grinig. Nej, jag hade blivit. Inte länge, nej. Eller vet du, det var ju... Du kör ju en vanlig, kolla. Ja, ah, förlåt. Ja, oh, det är en jävla grej. Road... Ja. Ja, hallå då. Det här är problemet bara att det hinner man ju se. Vilket innebär att då har man ju någon chans. Men han kommer osynlig, det är ju omöjligt. Helvete, överlevde ni efter första upphängningen? Fast vi trycker inte. Vadå trycker inte? Man kan ju stå där såhär M1 eller något. Ja. Man klarar sig längre om man inte trycker. Gör man? Jaha. Mm. Kom hit, ja. Kom hit. Har
Har du hittat kistan? Det finns många kistor. Ja, jag har lämnat en öppen igen med en till väska. Oh, jävlar, där kommer, vad fan? Hur fan är det där, Rod? Fan, vad äcklig det är. Hur fan missar oss två? Du sprang i fram... Det var ju bara att du poppade kuken på mig där. Ja, men ärligt, det kom ju ut framifrån. Missade du oss på riktigt? Stanna, fram till bakom oss. Han behöver ha också. Ja, men bra. Ja, bakom oss, ja, det kan du säga. Ja. Följ med mig. Ja, han är här. Jag tog han. Asså, löp då. Vad är det nyss? Jävla skrik då. Här eller? Då blir det healing. Jag ja. Ja. Bara det här är mycket enklare. När han är någon som man kan se. Ni såg inte han när han poppade ut mellan benen. Det var ju inte... Kör du. Den är samma. Ja. Kom, flytta mig. Så här. Bra gjort. Thank you. Bra, kom här. Jag har tagit jämt med hela tiden. Vad är det här då? Gör någonting här. Aj. Ja, här. Kom där. Kom hit. Nej, kom hit. Vänd. Nu får vi fokusera. Nu måste du ha den här. Det var ju på sträcket. Hanna, det var du som jag hörde. Ja, bra. Jag hörde han, vet du. Jag såg uren när jag var bakom B-högen där. Stilla. Ja, vad fan har du runt huvudet? Helvete! Det är som satt ute på honom. Jag får ju vara som er jävla pappa är. Jävla snabb den här då. Jag vill inte reagera med ögonen. Bra. Jävla huvud. Fan, när det kliar man lite. Åh, oh, yeah. Ja, du sträcker. Okay. Ja, ah. Dennis, lever du? Ett jävla svin. Riktigt, du är ett svin for real också, ja, vet du? Ja, det är det. Aldrig. Boys, help, hörni. Ja, en hem? Det är det, säkert.
vad snabbt det blev då. Det gör du, den är spring, den är spelar spring. Helvete! Vad i helvete gör du med min hjärna? Vad fan kämpar du på? Hjärna var väl spart. Ja, men precis när vi kom också då. Oh, bra gjort. Hej, face, hej! Mate, tja! Vi är så här, vi teamar upp nu. Kan... Hur hukar du det? Kontroll. Låter den om jag inte går upp. Ja, dra! Stick. Easy game! Så har vi varit med natt. Men fan, ja. Ja. Yeah. Good job, boys.